Jag heter Sanna. Jag studerar på Lärkullas musiklinje. Mitt huvudämne är sång och som biinstrument har jag gitarr. Mun nimi on Emilia ja mä opiskelen laulua Lärkullassa. Syy miksi mä päätin hakea Lärkkullaan oli se, että mä halusin pitää sellaisen vuoden, jolla mä voisin opiskella täysipäiväisesti musiikkia ja samalla oppia kans ruotsia paremmin. Jag valde att komma till Lärkulla för att jag har haft en massa kompisar här förut som har studerat. Och jag har alltid varit på deras keikkaan och tyckt att det ser jättekul ut. Och så här 4 år senare bestämde jag mig att okej, nu ska jag studera här. Musik är en stor hobby för mig och jag vill egentligen bara utöka mina kunskaper och lite lära mig teori. Men nu har jag fått större passion för musik och vill studera det på heltid. Opettajat on tosi mukavia ja taitavia. Ja kaikki tyypit täällä on ihan mahtavia. Siis jotenkin tuntuu siltä vaan, että ilmapiiri on tosi hyvä. Under det här Lärkulla-året har vi studerat massa olika ämnen. Till exempel musikteori, vi har bandlektioner, vi har klassisk musikhistoria, rockmusik. Tää paikka tuntuu jo niinku kodilta, eikä täältä haluaisi lähteä koskaan pois. Kun sä oot viettänyt vuoden Lärkkullassa, mä lupaan, että se tulee olemaan sellainen vuosi, jota sä et tule koskaan unohtamaan. Sök dig till Lärkulla om du vill utveckla dig själv. Sök till Pop och Rock.